Jamstersintervjuarna. Tack. Vem är du? Presentera dig. Jag heter Anna. Jag är 16 år gammal och jag är med i Youngsters och en dansbrud. Yes. Varför är du med i Youngsters? Varför jag är med i Youngsters? Jo, min kompis, han gitarrkillen Jonathan, han frågade om jag ville vara dansbrud. Och så snackade vi lite med Hanna. Och så plötsligt är jag här. Väl typ det. Är du taggad inför barnmötet i eftermiddag? Riktigt taggad. Yes. Nu har vi 5 snabba frågor till dig. 5 snabba, okej. Okej, är du beredd? iPhone eller Android? Android. Kaffe eller cola? Cola. Kex eller kex? Kex. Bältdjur eller blåsfisk? Bältdjur eller blåfisk? Vad är det? Jag vet inte, bältdjur. Resa 5 år i framtiden eller 5 år bakåt i tiden? Bakåt. Värt. Yes. Är det något du vill säga till de som tittar? Jag vet inte. Ha det gött. Hej.